Världens bästa slalomåkare, Frida Hansdotter, åkt skidor så länge hon kan minnas. Även om hon provade både ridning och fotboll var det i slalombacken hon trivdes bäst. Sedan 2004 har hon åkt i den absoluta eliten och i våras kunde hon kyssa bucklan i slalomkuppen. Frida Hansdotter förbereder sig för nya utmaningar. Enda skillnaden nu är att hon gör det som bäst i världen. Ja, Frida, god morgon och välkommen. God morgon. Bäst i världen, hur känns det? Ja, det känns helt otroligt att kunna säga att man är bäst i världen. Det är ju en dröm som har varit ända sedan man var liten. Så helt minns du vad du tänkte när du kysste den här fina, runda glasbucklan? Ja, man har ju under sin karriär sett så många andra kyssa den här glasbucklan och tänkt vilken magisk känsla. Och det var det ju verkligen att få gå ut i målfållan och ta emot den här bucklan och veta att man var bäst i världen den här säsongen. Ja. För det ligger ju så enormt många träningstimmar bakom det här ögonblicket. Måste ju vara så massa dubbla känslor också, all den här tiden man har lagt ner. Ja, absolut. Det är det ju. Det var ju många glädjetårar som föll. För det är som du säger, man har haft mycket press på sig under säsongen och man har haft det här som ett stort mål. Men att lyckas hela vägen och få det att hålla ihop, det är mycket press. Mm. Men beskriv känslan om du tittar på den här bilden. Vad är det som rör sig i magen i just det här ögonblicket? Ja, jag skulle säga att det är bara ren lycka. Att få stå där och ta emot den här och ha nära och kära och laget runt omkring sig och alla som vet hur mycket tid man har lagt ner för att nå dit. Mm. Finns det liksom tiden före och tiden efter? Hur mycket förändrar en sån här totalseger ditt liv? Jag trodde nog kanske att det skulle förändra mera, att man skulle känna annorlunda, men livet fortsätter ju och jag har ju nya mål. Men i år har vi VM, det blir stora höjdpunkten och sen blir det OS nästa säsong. Så att man flyttar fram sina mål och jag vill ju såklart försvara den här titeln också. Så att vi kör ju igång nu. Men ta oss tillbaka till säsongen. Det var ju superspännande för alla oss som satt hemma, kollade på tv och följde dig mot det här på väg mot segern. När man är så där nära på slutet, Är det lätt att man liksom safear och satsar på placeringar eller kör man all in, det ska bära eller brista ända fram till segern? Jag tänkte nog att jag skulle köra all in och bara köra att verkligen leverera. Men när man kom där på slut och man visste att åker jag ur så kanske jag sabbar det här. Så det var mycket tankar som rullade också och speciellt i Jasna där när jag kanske gjorde min sämsta tävling men ändå lyckades klara av och ta den här kuppen. Så klart att det är även tuffa tider så, men det är också fantastiskt kul att stå där på start och veta jag har chansen. Mm. Jag kan verkligen vinna det här och det är upp till mig själv att bara köra. Men då blir det att då satsar du på det här så att säga, det större målet att vinna totalen än kanske just den enskilda tävlingen i det ögonblicket där. Ja, i år känner jag på slutet av de sista tävlingarna då kände jag mer att det var mer kuppen än att vinna tävlingen. Hur är det liksom det psykiska spelet så där mellan målfollan och så upp igen och andra åket och ni jagar ju liksom hundradelar. Yeah. Jag älskar ju det. Det här adrenalinet när man står på start och vet att nu är det jag mot de här röda och blå käpparna. Det är en fantastisk känsla. Men hur hanterar du det då? Men jag försöker se möjligheterna. Jag tänker ofta, istället för att tänka vad som kan hända, utan mer se så här. Jag har ju gjort det jag ska. Jag har tränat hjärnet på sommaren och åkt skidor som jag ska och vet att jag kan. Gör jag bara som på träning så kommer det här gå bra? Och det försöker jag pränta in i mitt huvud och bara köra. Men psykas det mycket? Deltagarna emellan? Nej, det gör det inte. Men det är klart, jag menar, det är, står man på start och man ser Mikaela Shiffrin, man ser Susulova och de här. Jag menar, det är klart man spanar på dem lite och nu jäklar idag gäller det liksom. Mm. Så det är klart att, men det är mer kul och liksom, det är ju ingen som psykar för att psyka någon så. Mm. Ta oss tillbaka till hur det hela började från när du var jätteliten och kom på att jo, men jag ska banna mig bli bäst i världen och vara slalomstjärna. Ja, jag var ju en riktig sporttjej när jag var liten och har väl testat på de flesta sporterna. Och jag har ju en äldre syster också, så vi har ju testat på ihop så. Sen valde jag väl mellan slalom och längd och höll på med fotboll på sommaren. Men, här var du åkt till... Ja, här är väldigt snygg. Här har jag en längddress på mig också. Men, men det är väl här ungefär det börjar som jag bestämde mig för att jag ska satsa på alpint. Ah. Och sen har jag ju även pappa som har åkt, så jag gick väl i hans fotboll lite så. Mm. Kom in på skidgymnasium i Malung. Och då kände jag att ja, jag har verkligen potential att bli bäst i världen. Så kände att det var väl målet. Liksom, att nu ska jag se hur långt jag kan nå.
Men, hur har förutsättningarna varit då i Sverige att kunna uppnå den drömmen som du faktiskt har gjort? Känner du att det har gått smidigt eller har det varit svårt ibland? Nej, men det tycker jag. Jag menar, det är ju fantastiska möjligheter när man får komma till ett skidgymnasium och man kan både göra skola och åka skidor. Och, där var det också samma. Man fick ju sån gemenskap med... Alla flyttade ju dit, liksom, så vi blev ju som en familj. Och sen, jag menar, som jag som har hela mitt lag runt omkring med organisationen, det är ju ett fantastiskt jobb. Alla lägger ner för att vi ska kunna vara på den här nivån och tävla. Nu är det ju sommar. Har du fått någon sommar överhuvudtaget kunnat vara ute och äta glass och bada? Eller hur är livet som på elitnivå för dig? Jo, men absolut. Jag passar på att vara mycket hemma, men det är klart att det är träning. Vi kör ju ungefär 10-12 pass i veckan. Men i maj där tog jag 2 veckor semester med pojkvän och åkte iväg till solen och bara låg och slappa. Men jag har haft en väldigt bra sommar. Känner mig stark och redo för säsongen och åker direkt härifrån ut till Bosön på upptaktsträff med... För nu är ju sommaren slut för dig, Frida. Ja, men precis. Sommaren är slut för mig och åker på upptaktsträff med laget och sen drar vi iväg och åker skidor på måndag. Så det ska bli väldigt kul att stå på skidor. När du ser en sån här bild på alla som ingår i laget och sådär, som man umgås med så här tajt, att nu drar det igång igen. Känns det som att det är en pirrig känsla i magen? Att nu satsar ni på VM och det är OS som kommer och nya mål framöver? Jo, men så är det ju. Jag menar, ser den här bilden, jag menar, vi delar ju det här. Vi reser ju 200 dagar om året, så alla de här, både lagkamrater och tränare, de betyder otroligt mycket för en. Och, sen är det klart att, jag menar, nu när man varit hemma i sommar och packa väskan, det är kanske inte det roligaste, men när jag står på mina skidor på måndag, då är det ju superkul. Du måste vara superproffs på att packa. Ja, men jag har nog lärt mig ett och annat, så jag kan nog... Bästa knepet då? Ja, men de andra tjejerna lager brukar säga att jag är ganska duktig på att vika, så att, det är väl min grej. Kör du rulltekniken eller? Nej, jag viker dem. Viker snyggt sådär. Ja, viker snyggt. Så jag öppnar med min väska och den ser oftast ganska snygg ut. Jag har ganska ordning och reda i min väska. Jag är precis likadan. Så kan man stryka också. Precis. Är det färgkoordinerat också så att du har det i olika... Nej, så långt har jag inte gått. Du, Frida, vi har ju bett dig peka ut ditt smultronställe i Sverige. Vad har du valt? Jag har ju valt mitt hemma, Fagersta. Det är min oas där jag samlar energi och umgås med nära och kära, som betyder otroligt mycket för mig. Hur ofta hinner du vara där då? Ja, men det är väl mest nu på sommarhalvåret jag är där. Sen är jag ju som sagt ute och reser 200 dagar om året, mest under vinterhalvåret. Men jag kommer alltid hem till och från och då älskar jag att vara med familjen. Mm. Så himla roligt att se det här, att få höra dina berättelser. Och vi är ju superhoppfulla inför den kommande säsongen och de kommande tävlingarna. Och hoppas att du får lyfta många fler bucklor framöver. Ja, tack så mycket. Största målet? Ja, det blir ju VM. Det är absolut. VM i Sankt Moritz, det är mitt stora mål i år. Då håller vi tummarna. Mm. Tack så mycket. Kul att ni vill ha med mig. Ja. Självklart.